Varmt välkomna till den här pressträffen med Svenskt Näringsliv, PTK, IF Metall och Kommunal med anledning av att regeringen idag har presenterat nästa steg i att genomföra parternas överenskommelse om trygghet, omställning och anställningsskydd. Med oss idag har vi Veli-Pekka Seikkilä från IF Metall, Mattias Dahl från Svenskt Näringsliv, Martin Westfeldt från PTK och Johan Ingelskog från Kommunal. Och ni journalister som är med på länk får möjlighet att ställa frågor efter presentationen. Räck upp handen så fördelar jag ordet. Och tacksam om ni har möjlighet att stänga av ljud och bild under presentationen och sen sätta på det när ni får ordet. Välkomna. Varsågod. Tack så mycket. Välkomna allihopa i den här digitala miljön. Idag är det en bra dag för den svenska modellen. Det är goda nyheter för svenskt näringsliv och alla företagen i Sverige, men också för alla anställda och därmed ytterst för Sverige. Den överenskommelse som vi parter, Svenskt Näringsliv, PTK, träffade med varandra i höstas och som senare IF Metall och Kommunal anslöt sig till, den överenskommelsen gav vi till regeringen strax innan jul. Och regeringen har ju då tillsammans med samarbetspartierna under våren, tillsammans med oss i utredningar, behandlat våra förslag. Och nu har vi fått se resultatet. Resultatet i korthet säger parternas överenskommelse håller. Den går att genomföra. Och det budskap som vi har fått från regeringen och samarbetspartierna idag är överenskommelsen ska genomföras. Näringslivet kännetecknas av mycket, men om det är någonting så är det förändring, ständig förändring. Näringslivets jobb är att hela tiden hitta nya, bättre och vassare produkter och tjänster. Den tid vi lever i nu är inget undantag. Idag på presskonferensen som regeringen och samarbetspartierna hade så kom det många exempel. Jag ska ta några kort. Den digitalisering och den globalisering vi ser nu, den ställer enorma krav på konkurrens för svenska företag. Inte bara på varor och tjänster utan även för att behålla, attrahera och utveckla arbetskraft. För Sverige är det helt avgörande att näringslivet klarar av dessa förändringar. Det är upp till näringslivet att leverera. Och för att näringslivet ska klara av det här så behövs det nya förutsättningar. De spelregler som sattes på 70-talet, de håller helt enkelt inte. Och nu är vi mycket nära att få dem förändrade. Idag tas ett viktigt steg. Nu är det upp till oss parter att hålla fast vid den här uppgörelsen vi har gjort. Om regeringen och riksdagen slutligt lagstiftar om det här, då avser vi att skriva på det huvudavtal som vi har ingått. Och därmed kommer allting träda i kraft. Tiden för parterna på arbetsmarknaden att lovsjunga den svenska modellen, men att inte göra några uppgörelser, den är över. Vi behöver hitta uppgörelser som adresserar de utmaningar som löntagarna, de anställda i Sverige och företagen ser. Genom den här uppgörelsen kommer det bli bättre och starkare förutsättningar för näringslivet att i en uppgång utveckla och behålla kompetens. Och i nedgång behålla och utveckla kompetens. Det kommer hela tiden tillbaka till kompetensen. Och med detta lämnar jag över till Martin Westfeldt från PTK. Tack så mycket. Och utifrån den fackliga sidans intresse och alla anställdas intresse så är det här ett väldigt viktigt steg på parternas förmåga nu att visa att vi klarar att reglera arbetsmarknaden. Så man kan säga att vi i december, och det bekräftas idag, återtar kontrollen över regleringen på arbetsmarknaden. På vår överenskommelse. Men det här breda stödet är ju viktigt för att den här reformen ska ju hålla länge på arbetsmarknaden. Det är ingenting som ska ändras efter ett val eller nästa val, utan det här ska bestå för lång tid. Det är så vi skapar robusthet och stabilitet. Och de regleringar som vi kom överens om och som nu politiken har tagit vidare, de skapar ju en bra helhet. Det är balans i regleringen, det är ökad flexibilitet för arbetsgivarna i vissa avseenden, men det ökar trygghet för de anställda i andra avseenden. Och just det här att det är en helhet, att det hänger ihop, är extremt viktigt när man ska närma sig de här frågorna. Och vi vågar påstå att det här är bra för den anställde, det är bra för företaget och det är bra för det svenska samhället i stort.
Och ska man då titta på det som är den största nyheten, så är ju det att vi inför det här omställningsstudiestödet så att det blir en reell möjlighet att mitt i livet studera upp till ett år och få upp till 80% av sin lön under studietiden. Och det här kommer ju förstärka viljan att ta sig vidare i sin karriär eller få en starkare ställning. Och det kommer, tror vi, också bidra till en rörlighet. Och en rörlighet som då kan ske när den anställde vill komma vidare. Inte när man är tvingad till det. Och det är en viktig förändring. Och den andra stora innovationen i det här, det är ju att vi får ett ännu bättre omställningsstöd. Och de stora förändringarna där är ju att de som är visstidsanställda eller har tidsbegränsade anställningar kommer in i systemet. Den gruppen som ger ungefär 15% har ju idag inget stöd. De får samma stöd som de tillsvidareanställda. Den andra skillnaden är att man får omställningsstöd under hela anställningen. Inte bara när du kommer för att du har blivit uppsagd, utan du kan själv vända dig och få stöd trots att du är i en anställning. Så att de här sakerna är vi övertygade om kommer skapa en bättre fungerande arbetsmarknad. Och då är det viktigt också att det synsättet som vi parter har nu, så att säga, har tagits vidare i de här utredningarna, och att vi då tittar på hur ska man stärka individens framtida ställning på arbetsmarknaden, och det ska det göras på ett sätt som håller över tid och som beaktar den privata arbetsmarknadens intresse. Och det är därför vi tycker att det är viktigt att man har de här vida begreppen, framtida ställning, och inte fokuserar till exempel på vissa bristyrken. Där stannar jag och lämnar över till Vela-Pekka. Ja, och som sagt, jag fortsätter och säger också då att det här är en historisk förändring. Och det vi har gjort då när det gäller det här omställningsstudiestödet är att enligt den här utredningen så kommer man göra en ordentlig satsning. Det kommer att innebära att man kommer, när det här är fullt utbyggt, ha en ungefär en 7,5-8 miljarder som kan användas till studiestöd. Det innebär uppemot 50 000 människor som kan studera på heltid under de här åren. Och det kan handla om människor som har valt fel. När man gick i högstadiet så gjorde man sitt gymnasieval. Och sen har man inte kunnat komma ur det, utan det har inte funnits reala möjligheter. Nu får man den möjligheten så att man kan studera vidare. Det kan vara så att vi har medlemmar som tycker att de skulle vilja studera till yrkeslärare. Det är det brist på idag. Då har man möjligheten att finansiera stora delar av de här studierna på det sättet. Man ska ju också veta då att det så finns ju den här omställningsstudiestödet. Som till skillnad från dagens studiestöd som ligger på ungefär 2 700 kronor kommer att ligga på en bit över 20 000. Är man då också med i det här huvudavtalet, så innebär det att man ytterligare toppar nivåer upp till strax över 30 000. Så att det här är en historisk satsning. Den är oerhört viktig. Den gör att folk kan ha möjligheten att utbilda sig vidare, validera, se till att man kan få ett annat jobb eller stärka sig i sitt yrke. Den andra delen som vi ser mycket av, det är att inom industrin så har vi väldigt mycket inhyrning. Och någon gång på 90-talet när man införde det här systemet med att man hyrde in arbetskraft, så trodde man att det skulle vara korta inhyrningar. Att det skulle vara toppar och dalar så att man kunde balansera upp det här. Det har visat sig att så blev det inte. Utan idag har många människor, man är på en arbetsplats och jobbar och man är inhyrd på den arbetsplatsen. Vi pratar om att vi har människor som har varit 10-15 år inhyrda på en och samma arbetsplats. Och många av dem vill inget hellre än att få en anställning på det kundföretaget. Därför att det är klart att det är otryggare med en inhyrning på det sättet. Därför att det är de första som får lämna när det blir mindre att göra. Och här gör vi då ett system som innebär att en arbetsgivare ska erbjuda en inhyrd person, efter 2 år så ska den erbjudas fast anställning, tillsvidareanställning på det inhyrande företaget.
Och det kopplas då också ihop med ersättningar som måste betalas om man inte erbjuder det här. Vi tror att det här kommer att göra att många av de här långa inhyrningarna, att de kommer att minska, och man kommer att tillsammans med de andra sakerna som finns i det här, man kommer istället att välja anställa på företagen. Så jag lämnar över till Johan. Kommunal vill börja med att säga att vi är nöjda med den presentation som regeringen har gjort idag av de reformförslagen. Vi tycker att de som helhet skapar en trygghet för Kommunals medlemmar. Jag skulle särskilt vilja lyfta två reformer som kommer påverka våra medlemmar väldigt mycket. Den ena är nu att allmän visstidsanställning slopas. När allmän visstidsanställning infördes 2007 så har vi sett en dramatisk ökning inom våra grupper med andelen visstidsanställda. Nästan 1% fler visstidsanställda per år sedan 2007. Nu får vi ett nytt regelverk, vi får en ny anställningsform som heter särskild visstidsanställning, och man blir tillsvidareanställd redan efter 12 månader istället för 24 månader. Det finns också en förstärkning när det gäller företrädesrätten till den här nya anställningsformen, och man får också sammanräkna tiden om man har haft flera visstidsanställningar under en månad. Det paketet som regeringen nu presenterar stämmer väl överens med den principöverenskommelse som vi har gjort mellan parterna, och vi är övertygade om att det kommer på sikt förändra maktbalansen både mellan de anställda och arbetsgivarna, men också mellan facket och arbetsgivarna på sikt. Den andra frågan som flera har lyft är det långa studiestödet. Väldigt många inom våra sektorer kommer in och är felutbildade. Man kanske har valt fel gymnasieprogram när man gick på gymnasiet när man var 15 år. Kommer in som ett vårdbiträde eller felutbildad undersköterska eller barnskötare. Nu får man möjlighet när man är runt 27-28 år att studera under ett år. Få en bra yrkesutbildning och därmed en tillsvidareanställning. Men vi ser också möjligheterna när du är i yrkeslivet. Du har varit till exempel undersköterska eller brandman eller någonting annat under ett längre tid i livet. Att du nu har möjlighet att specialistutbilda dig under ett år på yrkeshögskolan eller kopplat till universitet och högskola. Vi tror att det sammantaget kommer ge ett näringsliv som är mer dynamiskt. Det kommer skapa stora förutsättningar för våra medlemmar att gå vidare i livet, byta jobb eller förkovra sig inom det jobbet man har. Jag skulle vilja sammanfatta att de här två reformerna är nog de största reformerna som någon regering har lagt på decennier som stärker arbetarkvinnor på arbetsmarknaden. Så vi kan med gott samvete stå rakryggade här idag och säga att regeringen har levererat på den principöverenskommelse som vi tecknade med Svenskt Näringsliv, PTK och IF Metall i december. Tack så mycket. Tack. Då går vi till frågor. Och då börjar vi med Olle Lindström på TT. Ja, hej. Fråga till Mattias Dahl på tema. Det blir väldigt stora skillnader i turordningsreglerna beroende på om man har kollektivavtal eller inte. Jag kan föreställa mig, eller har förstått, att många småföretag är ganska besvikna. Tror du att många kommer att vilja teckna kollektivavtal för att få del av de generösa uppsägningsreglerna? Jag är inte säker att jag förstår, Olle, men den bilden jag har på små och medelstora företag som vi har pratat med, det är ju att de är nöjda med att vi nu får en ökad möjlighet för dem att undanta. Idag har vi en situation när man får ta undan två om man har upp till 10 anställda imorgon då, om ett år eller vad det nu tar innan lagstiftningen är på plats. Ja, då kommer man kunna få ta undan 3. Sen vill ju naturligtvis de, precis som vi ville i förhandlingarna, att det skulle stått en högre siffra. Men det var här vi landade, och det är en ganska stor förbättring som vi tror kommer ha stor betydelse. Sen är det riktigt att om man har stora arbetsplatser, stora driftsenheter som det heter, ja, då kan man använda sig av en procentsiffra. Men det kräver ju då, som du säger, att man har tecknat kollektivavtal och huvudavtalet, och att den fackliga motparten också har gjort det. Men tror du då att fler kommer vilja teckna kollektivavtal? Att det här ska stärka kollektivavtalen? Ni får fler medlemmar? Absolut, det är vår övertygelse. Så det är alltid så med framtiden, man är ju aldrig säker, men allt pekar på det. Det är ju faktiskt själva poängen, Olle, med det här att om man är med i huvudavtalet så finns det för både arbetsgivarsidan och arbetstagarsidan
plus på den sidan. Och vi hoppas naturligtvis att det är fler som tecknar kollektivavtal i framtiden. Utan att förbli allt för teknisk, Olle, vi kan ta det sen, men det finns också i huvudavtalet förbättringar på siffran 3 för vissa företag i vissa lägen. Mm. När man kan få upp till 4. Bra, och nästa fråga är Mårten Nilsson från Arbetet. Jag har en fråga till kanske Rebecka, kanske Johan, tror jag, i första hand. Alltså, den här uppgörelsen bygger då på att det blir lite lättare att säga upp och det balanseras av att man får större möjligheter att utbilda sig. Nu tänker jag på de som har jobbat många år i yrket som inte har krävt särskilt lång utbildning. Jag vet att det finns inom livsmedelsindustri och på andra håll platser där anställningstiden har varit trygghet, så att säga. Och där man kanske inte har så stor studievana, det är inte så nära till hands att börja plugga. Blir det inte så att de som har jobbat länge och under de åren inte haft möjlighet att kompetensutveckla sig och nu har hunnit bli lite till åren, hamnar väldigt illa till här? För det blir plötsligt lättare att säga upp dem, alltså det skydd anställningstid ger är inte så mycket värt längre. Och det ligger inte i närmare 60, så är det kanske inte lika lätt att sadla om. Nej, och det är det som är grunden till varför vi tar tag i det här. Därför att många som är äldre har inte fått, som du säger, kompetensutveckling genom åren. Och när det sen blir uppsägningar så finns det inga turordningsregler i världen som kan rädda en person när man inte har tillräckliga kvalifikationer för att göra de jobben. Jag skulle vilja säga samtidigt så här att så jättemycket lättare att säga upp blir det inte. Det som är den stora skillnaden, det är ju när folk missköter sig. Eller så när man ska bedöma det, då är det så att om det visar sig att det var rätt att säga upp personen, AD kommer fram till det, så kommer det bli mycket billigare för arbetsgivaren jämfört med idag. Om det är på det andra sättet, det visar sig att det är fel, ja, då kommer det bli dyrare för arbetsgivaren. Så jag tror inte man kommer att okynnes säga upp folk, utan det finns en balans i det här också som gör att risken att anställa människor minska på det sättet. Då väljer man istället för, som idag, visstidsanställningar och inhyrning. Då kanske man anställer istället och då blir det en trygghet i det. När det gäller turordningsreglerna så ska man ju komma ihåg att det innebär, det är ju inte så att när man får plocka de här 3 så säger jag så här, den och den och den vill jag bli av med. Utan det här handlar ju om att den här och den här och den här personen är så viktig för min verksamhet så den vill jag behålla. Så att man kommer inte komma åt på det sättet gamla trotjänare som har jobbat längst. I så fall får man säga väldigt, väldigt, väldigt mycket folk på en sån arbetsplats. Så att jag tror inte så där jättemycket på det där. Jag kan väl bara förstärka det. Att det är klart att väldigt många LO-medlemmar är studieovana. Vi hoppas väl som parter att studiesystemet nu ska anpassa sig efter ett livslångt lärande. Att studieorganisatörer, universitet, högskola, yrkeshögskola med flera faktiskt anpassar sitt kursutbud så att människor mitt i livet faktiskt kan studera. Både de som har studievana men de som också har utmaningar. Och vi är ganska övertygade om att den här överenskommelsen kommer revolutionera även studiesystemet i Sverige. De kommer tvingas att anpassa sig efter att människor nu har möjlighet att studera upp till ett år efter ungefär 8 års anställning. Min fråga får efter lite här är... Bra. Var du klar? Nej. Om jag får dröja en minut till. Min fråga var liksom det här. Har det inte krävts en övergångsregel för de som är ganska gamla? Jag är själv så gammal. Så passerar 60. Man har liksom levt i det här systemet hela länge. Och så... Så krävs det på den. Alltså... Men där kan man bara säga också att vi har kämpat för att genomföra de här förändringarna oerhört länge. Och det här, en sån effekt inträder ju, fast vi tror inte att den är för stor, liksom, den risken. Men den är ju ofrånkomlig när man ska ändra ett system. Och det viktiga här är ju att den här reformen kommer kunna sjösättas. Det är ju inte så att man måste vänta 8 år efter i oktober 2022. Utan direkt kommer folk kunna börja söka. Och då är det ju också en viktig sak i
som Johan var inne på, att våra omställningsorganisationer hjälper de som har störst behov. Man behöver ju hjälp både att veta vad skulle man kunna studera. Och för många personer kanske det inte handlar om att man behöver studera ett år. Det kan ofta vara kortare utbildningar. Och har man jobbat länge så har man ju förvärvat kunskaper i jobbet som vi vill att man ska använda och att de ska värdesättas. Eventuellt hos en ny arbetsgivare. Mm. Tack. Då går vi till Johan Balenberg från Nyhetsbyrån Direkt. Ja, hej. Jag har en fråga. Till Mattias på svara. Det är med här att flytta in ett betydligt och lägre arbetslöshet. Är du snäll att ta det en gång till? Det klippte när du tar det en gång till, så är du snäll. Förlåt, den här frågan om du tror att man har förtagen nu kommer att leda till ett mycket jobb eller lägre arbetslöshet i Sverige. Jag tolkar det som att du säger fler jobb och lägre arbetslöshet. Ja, bra, toppen. Absolut, det hoppas vi. Framförallt fler jobb. Att det här möjliggör för svenska företag att stanna kvar i Sverige, att utveckla sin verksamhet, att behålla de anställda i Sverige eller att attrahera topparbetskraft i Sverige när det så behövs. Så att vi kan behålla jobben i Sverige och företagen i Sverige. Och det tror vi absolut. Det är ju egentligen grundskälet till att vi överhuvudtaget har satt sig i de här förhandlingarna. Mm. Om det blir lägre arbetslöshet, det hoppas vi naturligtvis, men det hänger ju på så många andra faktorer som skatter och bidrag som inte adresseras i den här uppgörelsen. Och det finns ju naturligtvis stor skäl till oro i arbetslöshetsfrågan, men det är ju ett ämne för en annan träff. Tack. Max Marklund, Expressen. Ja, hej. Jag frågar till medarbetare och Johan. Ja, man ska väl säga så här till att börja med att än så länge så är inget LO-förbund med och inget PTK heller, utan det vi har gjort är att vi har träffat en principöverenskommelse och det har resulterat i arbetsgrupper. Det som sker nu, det är ju helt enkelt att nu ser vi vad det blir för någonting av det här, hur lagstiftningen ser ut, och vi kommer diskutera i vårat förbund under det här kommande året huruvida IF Metall ska ansluta sig eller inte. Och det kommer vi ha en demokratisk process. Så jag är ganska säker på att det är fler LO-förbund som kommer att ha det än just de där två förbunden som står här just nu. Men jag kan väl fylla på också, det är inget självändamål att det är två av 14 LO-förbund som står här idag. Vi skulle välkomna om LO skrev på huvudavtalet från kommunal sida och att vi kan ansluta oss via den vägen. Och vi hoppas och tror att fler LO-förbund också hoppar på det här nu när man börjar se mer av helheten. Jag vill inte tala för att fler skulle kunna tänka sig hoppa på som ni ser det. Därför att det är väldigt bra reformer för svensk arbetsmarknad, både för löntagarna och för företagen. Man ska komma ihåg att 25% av alla kvinnorna som jobbar ett LO-yrke, de går idag på en visstidsanställning. Och väldigt många på ofrivilliga deltider. Och har en otrygghet. Och det är klart att kan man stärka upp att man inte kan vara visstidsanställd lika länge, men kan man också se till att de här studiemöjligheterna gör, så kan man faktiskt få tryggare anställningar. Så att det finns mycket som talar för det. Och man ska komma ihåg också här att det är ju genom huvudavtalet som det för många grupper kommer kompletterande ersättningar som gör att det blir nivåer både för arbetare och tjänstemän som gör att man kommer kunna studera. Det är ett jätteviktigt steg regeringen tar, men för de flesta så är inte det tillräckligt, utan det behövs ytterligare ersättning, och det är det som kollektivavtalet kan ge. Jag kan hoppa in där och säga att från näringslivets perspektiv är det oerhört viktigt att LO och samtliga LO-förbund skriver på, så vi får en enhetlighet och en praxis över arbetsmarknaden som är lika. Tack. Alfredo Terran från Proletären. Jag undrar om... jag har frågat till Kommunal och Metall. Det här omställningsstödet är ju en av de positiva grejerna för arbetarna i det här avtalet. Och jag undrar, eftersom att det kommer bekostas av skattebetalare, så är det staten. Vilka eftergifter har arbetsgivarsidan fått göra? Ska du lova det?
Ja, så här är det ju att omställningsstödet, det som kommer hända om man ska vara med i det här, det är att arbetsgivarna kommer att få höja sin avgift till TSL med 126%. Istället för 0,15 så kommer de betala in 0,34. Och dessutom så betalar man till AGB-försäkringen på det. Och sen har vi studiestödet som jag pratade om, som beräknas kosta kanske en 7,5 miljard per år. Det är ju pengar som är rätt in till löntagarnas fickor. Så att det är ju inte pengar som går till arbetsgivarna, utan det går ju faktiskt till våra medlemmar. Det vi har fått i det här avtalet, det är att vi kommer att ha kortare inhyrningar. Vi har förändrat när det gäller då visstidsanställningarna. De är halverade. Och vi har skrivit in tydligare regler vad det gäller heltid. Vi har skrivit in turordningsregler vad det gäller hyvling. Så det finns ganska mycket saker här som arbetsgivarsidan har fått betala med i det här bytet. Tack. Ja, men jag kan väl också, det Martin var inne på innan, det är ju att nu utökas ju kretsen för omställningsförsäkringarna till visstidsanställda, men också sjuka som sägs upp eller behöver stöd. Men även för Kommunals medlemsgrupper, personliga assistenter som i tidiga omställningsavtal inte omfattas. Men den här presskonferensen handlar ju primärt om det regeringen har presenterat idag. De här delarna ligger ju primärt i det huvudavtal som vi förhoppningsvis kan teckna under framöver. Bra, då har vi, om det inte är någon mer som sen räcker upp handen, så har vi en sista fråga från Carl von Scheele från Arbetsvärlden. Ja, hej. Jag skriver för ett bra avtal idag som skriver. Min fråga gäller det här med möjligheterna för dem med tillfälliga anställningar och olika saker att få tillsvidareanställning. Man brukar ju tala om till exempel vikariesvängar och så vidare. Alltså att arbetsgivaren säger upp den här personen strax innan kvalificeringstiden så att säga har fullföljts och sätter den med någon annan. Hur ser ni på den fackliga sidan på sådana risker, alltså att man får en slags omsättning av korttidsanställda på det här sättet istället för att civilanställning? Men det där är ju ett ganska roligt argument, för att i så fall, om det där stämde, så skulle vi i så fall begärt att vi hade fördubblat längden på visstidsanställningar, för då hade ju folk fått jobba längre tid. Så att vi tror ju att när man stryper på, är det väl också så att just det här med att man också tar bort den här risken som arbetsgivaren har, att man måste betala lön under tvistetid, som är ganska dyrt för en mindre arbetsgivare. Det här gör ju också då att risken att anställa minskar betydligt, och då tror vi att det kommer bli fler tillsvidareanställningar. Det ska bli intressant att följa det här efter några år och se hur det har gått. Bra, då kom det några fler händer. Då har vi två till frågor och sen så tror jag att vi avslutar. Då är det Linda Örn från Dagens Industri. Jo, det här systemet fullt utbyggt, 30 000 utbildningsplatser om året, upp till 40 000 vissa år, enligt Martin Ådahl. Är det där realistiskt, verkligen? Jag kan börja svara. Den som känner sig manad. Nej, men absolut. Och det här är ju liksom antaganden, och för oss är ju det centrala att nu staten har förklarat att man kommer avsätta så mycket resurser så att det finns möjlighet för så här många personer. Och det kommer ta några år att bygga upp detta, men vi är övertygade om att efterfrågan kommer finnas, och vi tror att det här är väl avvägt. Och då kommer kostnaden uppgå för det här omställningsstudiestödet till 7,5 miljarder kronor per år. Så det är en betydande satsning för statens sida. Och det vi har säkerställt också, som är minst lika viktigt som beloppet i sig, det är ju att det här räknas upp med löneutvecklingen. För om den här reformen ska fungera i 30 år, då förstår alla att om man inte räknar upp det, då urholkas värdet snabbt. Så att jag tycker vi har säkerställt att vi har resurser. Vi bedömer att det är tillräckligt för att möta de behov som finns på arbetsmarknaden. Bra, och då tolkar jag det som att Mårten Nilsson från Arbetet vill ställa en sista fråga. Ja, en detaljfråga kanske.
på regeringens presskonferens skämtade Thurin att om man fyllt 40 år finns det ingen tidsgräns för hur lång utbildning man kan gå. Är det en förändring jämfört med Agas överenskommelse? Ja, på ett sätt kan man säga att det är det. Man ska ju förstå det så här att det är 44 veckor för alla vi pratar om. Men det handlar om vilken typ av utbildningar. Och då betyder det här att om du till exempel har gått 2,5 år av din 3-åriga högskoleingenjörsutbildning. Men du började jobba, du tog inte examen. Och sen efter 8-9 år så kommer man fram till i samråd med sin omställningsorganisation att det bästa sättet för mig att få en starkare ställning, stärka min framtida ställning på arbetsmarknaden, det är att studera den här sista terminen eller sista året. Och då är det möjligt från 40 års ålder för den här typen av längre program som man då har kanske, och du kan också inleda ett längre program efter. Men det blir så att säga ett visst avstånd från när du normalt sett gjorde grundutbildningen. Okej, tack allihopa för att ni kunde vara med på den här pressträffen mellan Svenskt Näringsliv, PTK, IF Metall och Kommunal. Idag togs ett viktigt steg för den svenska modellen mot en förbättrad värld på arbetsmarknaden. Nu vidtar sedvanligt lagstiftningsarbete och om allt går som det ska så är det här på riktigt på marken som man säger hösten 2022. Tack så mycket. Tack. Ja.